Nästa. Bestäm skärningspunkterna mellan följande linjer och koordinat axlarna. Okej. Det finns två sätt ni kan göra. Ni behöver inte lösa ut det. Ni går också att lösa ut. Vi gör på två sättet. Två sätt, inte två sättet. Två sätt. Okej, så har vi 3x plus 2y minus 6 är lika med 0. Det betyder att vi ska leta efter två punkter. När x är 0 letar vi efter y. När y är 0 letar vi efter x. Okej, vi börjar med x är 0. Så 3 multiplicerar med 0 är därmed 2y. Så 3 minus 6 är lika med 0. Den här är 0 nu. Är därmed 6. Är därmed 6. Då har vi 2y är lika med 6. Alltså dividerar med 2. Så vet vi att y är lika med 3. Så där är 3. Ett annat sätt är att ni ska lösa ut det. Lösa ut det. Till exempel vi subtraherar både led med 3x och adderar med 6. Så alltså 3x subtraherar med 3x adderar med 6. Så att den här är 0. Den där är 0. Så har jag bara, ska använda en annan penna tänkte jag, 2y är lika med negativ 3,6 adderar med, nej 3x, inte 3,6, 3x adderar med 6. Dividerar med 2. Så har jag y är lika med negativ 1,5 x adderar med 3. Så my där är ju 3, inte 0, 3. 3. Och det är exakt samma som vi fick där. Okej? Och här då har vi 0 är lika med 1,5 x. Adderar med 3. Så tar vi båda led med negativ 3. Så har vi 1,5x är lika med negativ 3. Eller vi kunde addera med 1,5x också. Negativ där. Dividera med 1,5 negativ. Då har jag x är lika med gånger 2 där. Gånger 2. Så har vi 2 då. Så 6 dividerat med 3 är 2. Negativ där också. Så det ska vara 2 där. Okej? Så det spelar ingen roll hur ni gör. Det kommer bli bra ändå. Bägge två. Okej, vi ska titta på B. Jag ska göra bara på ett sätt nu då. Så har jag, om jag skulle subtrahera, addera båda led med 2y. Så har jag 2y är lika med 20x. Så tar jag med 10. Alltså den här är 0 nu. Så jag har bara 2y. Dividerar jag alla term med 2. Så har jag y är lika med 10x. Så tar jag med 10. Fm. Vad hände med min hjärna? Okej. Så har jag m är lika med negativ 5. Det är den viktigt. Så har vi. Den ena punkten är 0 och negativ 5. Den andra punkten, när y är 0, så har vi 0 är lika med 10x. Så vi tar med 5. Och där har vi båda led med 5. Så har vi 10x är lika med 5. Det där med 10, det där med 10, så har vi 10. Oh, sorry. Den här är 1, så har vi x är lika med en halv. Så den här är en halv. Det funkar inte i hjärnan riktigt nu. Okej, så har vi de två punkterna där. Okej, vi provar C. C nu då. Så har vi C där. Om vi adderar båda led med 1. Så har vi 0,2y. Är lika med 1 där. Det är 0. Dividerar vi båda led med 0,2. Så har vi y är lika med gånger 5 där då. Det ska vara 5. Det betyder att m skulle vara lika med
5. Det betyder k är lika med 0. Det vill säga den kommer aldrig att träffa x-axeln. Så då har du det bara den här då. 0 och 5. Den kommer inte träffa x-axeln som sagt. Okej, okay, D. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 21. Så har vi 3x är lika med negativ 21. Vi där med 3. Vi där med 3. Så har vi x är lika med negativ 7. Det betyder vi har en vertikal linje som aldrig kommer att träffa y-axeln. Så det, vi har bara x-axeln som kommer att träffas eller skäras. Då har vi negativ 7 och 0.